Hej välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom flera räknesätt i samma uppgift. Det här är Nick ehm, Jo den heter egentligen den här avsnittet är prioriteringsregel Alltså regel är det, det är alla matematiker har kommit överens att det här ska vi göra när vi räknar när vi ser flera räknesätt i samma uppgift. Så gör man på annat sätt då säger alla matematiker att det är fel. Så, vi måste göra enligt vad de har kommit överens. Så när du ser olika räknesätt är det första du ska göra om du ser eh, parentes det är den som du ska göra. Du ska göra först. Och sen du ser multiplikation eller division. Då är det den som du ska göra efter. Och den tredje är ju addition och subtraktion. Så parentes gör du först och sen multiplikation och division. Den här pratar vi bara om vi pratar om talet. När i algebra sen kanske den här kan du inte applicera direkt som, som eh, vi ser om prioriteringsregel. Men den här handlar bara om talet. Alltså siffrorna. G plus och minus är det sista du ska göra. Ska vi titta på exempel. Här är det första exempel som vi ser här, 7 och därmed 3 multiplicerat med 4. Så ser du multiplikation och addition där. Och vad säger prioriteringsregeln? Vi måste göra först multiplikation. Så det är den som vi ska göra först. Så har vi 7 addera med 12. Då är det 19. Okej okay. Nästa här parentes 7 addera med 3 Multiplicerar med 4 så ser vi parentes där. Det betyder att vi måste göra den först innan multiplikation så vi har 10 Multiplicera med 4 så har vi 40. Okej. Okay. Och den här är lite mer kanske oh, det är lite mer komplicerad. 5 multiplicera med parentes 8 subtrahera med 2 multiplicera med 4 så ser vi att det finns multiplikation inuti parentesen så vi ska räkna inuti parentesen först. Så har vi 8 här med 8 som ger oss 5 multiplicerat med 0 så har vi 0. Svaret är 0. Okay. När du ser två termer, nu kommer jag de orden som vi har gått igenom innan. Om du, kommer, om du ser två termer då pratar vi om osynlig eh, parentes. Så Två termer där uppe och sen bråkstrecket och sen vi har två termer igen där nere. Så vi pratar om osynlig parentes. Då det finns vad vi kallar osynlig parentes här. Det betyder den här som vi kommer att räkna först. Så vi har där uppe. dividera med två. Så har vi fyra. Okay. Vi tittar några till. Här. Då har vi parentes, två parenteser, det är den som vi ska göra först. Så fem, om den säger ingenting, det är den multiplikation. Okej. Okay. Så ser du att fem och det finns inget mer som betyder vilket räknesätt vi har. Men det är multiplikation. Den säger ingenting. Multiplikation kan man utesluta ibland. Men inte division, inte subtraktion, inte addition. Bara multiplikation. Okay. Så har vi 6 där subtrahera med 4 multiplicera med 3. Så har vi 30 där subtrahera med 12. Då har vi 18. Okay. Det är inte så svårt. Så om du tycker att det är dags att jobba så går du till sidan 9 till 11 och jobbar med uppgifterna 1021 till och med 1041. Och vi ses till nästa genomgång.